har Alice gjort sina ögonbryn på Frölunda torg. Kolla här. Hur trevligt, så jädra skönt att börja fixa saker nu. Nu börjar det bli ordning och reda på den här damen, äntligen. Så nu har vi varit på Frölunda torg, vi mötte upp Hanna här som fick följa med mig och göra mina bryn. För att jag vet inte var saker och ting ligger. Och nu ska vi ta oss vidare till Ironworks. Och fan, ska jag ha nycklar? Ta oss vidare till Ironworks och kötta rygg denna underbara lediga onsdag från jobbet så vi kan fixa i våra liv. Hype, hype, hype. Så nu idag är det måndag, samma dag som den här videon kommer ut. Jag har tävlat, jag har vunnit bägge mina klasser och allting. Men jag tänker att vi börjar kolla tillbaka först på vad som hände innan jag flyttade till Linköping, började skolan, innan peak week började. Allting, förberedelser innan vi går för snabbt fram. Så här ser vi mitt sista pass innan jag lämnar Göteborg. Så här börjar vi med latsdrag, supinerat grepp. Och sedan så gick vi över till sittande rodd i kabeln. Här sista veckan fokuserar jag på att dra ner vikterna lite och verkligen försöka kontrahera i musklerna. Jag kommer köra även väldigt många droppset som ni ser sedan. När man alltså sänker vikten och fortsätter att köra. Det gjorde jag väldigt mycket sista veckan bara för att få kontakt i muskulaturen. Här ser ni när jag gör hantelrodd. Dra bak mot höften. Mina tekniker kanske inte alltid är de bästa när jag väl ser dem så här, men det är min tanke i alla fall när jag gör övningen. Att inte istället för bara dra rakt upp så ska du dra snett bak mot höften. Här ser ni att jag kör ett droppset. Att jag tar och efter gjort mina 10 stycken med vanlig hantel så hämtar jag en lite lättare hantel. Och fortsätter övningen. Och även här försöker hålla lite längre och verkligen kontrahera i muskeln. Så att man släpper ner, drar upp och verkligen kniper åt i muskulaturen. Sedan gick vi vidare på T-barrodd. Även här ser ni lite att jag håller. Försöker hålla lite i toppläget för att känna. Även här kör jag droppset. Så jag sänker vikten och fortsätter att köra. Samma övning. Försök hålla positioner. Man blir så fort man blir trött så blir man väldigt mycket rakare i kroppen nu plötsligt. Sista ryggövningen kör vi latsdrag med V-grepp. Så även här ser ni att jag försöker hålla lite. Sträcker ut i toppläget. Drar ner och kontraherar. Och fokus under hela passet. Och sen på mina ryggpass så har jag avslutat med rumpövningar. Så då kör jag, här så kör jag i bootybuildermaskinen, höftlyft. Och sedan i abduktormaskinen. Okej, nu fortsätter vi med den här videon som är från innan jag tävlade. Och så kommer det komma massa roligt material sedan, jag lovar. Jag håller bara en sekund, ska jag bara vända mig om så man ser håret. Filma den.
Ja. Alltså, danke schön. Hallå. Är det väl bra? Känner du tidsoptimisten? Är det väl lika bra att börja blanda bara? Ja, jag hörde du vad jag sa. Är det? Jag sa det, ja, det är lika bra att blanda. Ja. Men vi vet ju redan vad vi ska göra, så det är bara att slänga ihop till sig. Förstår hon att hon ska nyanseras också, eller? Det gör jag aldrig med Eva, vet du? Nej. Men, man är men du vet, vi hinner ju. Ja, ja. Fasken, det är ju bara att... Vi vet ju. Jag kan ju skylla mig i vaskarna. Det är liksom lugnt. Det är ju liksom mer konstigheter. Just write it off like a prescription drug. You've been fussing how we never touch. But who can bother with this kind of fussing? When we've been walking this blind, frustrated, outdated, what's on your mind? Truthful this time, all on the line. Try trading me places, what would you find? Prescription drug. Känslan när man är så slut att man egentligen bara vill lägga sig ner och gråta. Så har känslan varit de senaste dagarna. Ja, jag har kämpat igenom allting, men de senaste dagarna har varit väldigt jobbiga. Jag har gråtit mestadels av tiden typ. För att jag har varit så slut att jag orkar inte. Jag har varit så slut, jag har gjort så mycket saker. Jag har varit go, go, go från tidig morgon till sen kväll. Varit så uppe i varvet, jag har svårt att sova. Ja, och ska man försöka träna och prestera och försöka hålla sig till sin kostplan. Det blir väldigt tufft. Det blir väldigt tufft. Men nu har jag i alla fall tränat klart. Och idag var faktiskt ett bra pass, måste jag säga. Det blev faktiskt ett väldigt bra pass. Jag är väldigt nöjd med de här. De två benpassen jag gjorde den veckan har faktiskt förlidit väldigt bra. Så jag är väldigt nöjd med det. Även om jag har gråtit innan och efter. Ja, välkommen till livet på diet. Men som sagt, jag tycker det är värt det. Och jag försöker, alltså. Jag visar inte det jättemycket utåt. Hur stressigt och hur jag mår. För jag tycker inte om. Jag vill ju inte klaga på. Jag vill inte klaga på någonting. Jag bara vill dela med mig av vad jag går igenom, hur jag känner. Jag hade min påfylladag och efter påfylladagen, dagen därefter var helt okej. Det var faktiskt helt okej, men därefter. Jag hade påfylladag på torsdagen, fredagen var helt okej. Lördagen, då började det gå ut för. Då började det gå ut för på riktigt. Då jobbade jag på MM också. Så från och med lördag så har det varit väldigt tuffa dagar. Och nu är det en vecka senare typ. Och imorgon ska jag flytta till Linköping. Och jag har i alla fall fått gjort mina ögonbryn. Så det känns asbra. Jag har fått gjort mitt hår. Jag har fått gjort naglar.
Alltså jag stör mig, det är så jäkla jobbigt att ha naglar. Jag är inte van vid det. Men jag har gjort det. Jag har vaxat mig. Och nu ska vi göra saltbad också. Men först ska vi hem och äta mat. Så att jag inte dör här i bilen av att svimma typ. Så next up, food. Ska vi filma badkaret här? Okej, nu ska jag hoppa i badet. Ett plågsamt, superhett saltbad. Vad gör man inte för att stå på scenen, som vi säger? Alltså, detta känns så fel, så konstigt, så... Alltså jag vet inte ens vad, det är bara så jädra fel. Vad gör jag här? Hur kan jag inte tagit tillvara mer på mina dagar innan detta? Jag får typ bli, alltså jag fick ärligt talat ont i magen typ när jag svängde hit. Jag vet att det kommer bli hur bra som helst, men... Dagen innan peak week. Och jag har står här klockan 8 på kvällen med en massa flyttsaker. Och ska börja skolan på måndag. Det här känns så overkligt, så konstigt, så jag vet inte vad. Att jag är tillbaka i det här rummet igen. Mycket känslor. Men nu då är det väl bara att ta och packa upp så att vi kan hinna tills innan vi ska gå och lägga oss. Yes, okej. Nu sätter vi upp håret i en tofs och ja. Bara köttar. Alltså, mitt kylskåp är så jobbigt här, va? Det låter. Så, nu stänger jag av kylskåpet. God morgon, god folk. God morgon. Jag står här med min morgondrink. Har jag då klivit upp ur sängen. Har sovit fruktansvärt dåligt i natt. Ja. Hej och välkommen till en ny dag. Det är söndag. Hela lägenheten fortfarande är kaos. Jag hann inte packa upp så mycket igår för jag kom så sent upp till Linköping. För det har varit så mycket att fixa med hemma. Men vi är här i alla fall. Vi har ingen mat. Jag har ingen frukost. Jag har ingenting. Vi börjar på peak week idag. Så att ja. Vi måste helt enkelt åka till ICA med en gång. Och vi får bara lämna hur det ser ut här hemma. För att jag måste åka och handla mat. Annars kommer jag... Ja. Svimma på golvet. Nej, inte så farligt. Där klarar vi. Det är inga problem. Vi har skrivit en shoppinglista nu. Vad vi måste handla. För vår peak week som då startar idag. Söndag. Alltså jag har någonting av det. Ja, så vi får väl bara ta på oss lite mjukisbyxor. Och ta oss till ICA Maxi. Och handla. Life! Och sen måste vi packa upp hela den här lägenheten. Okay.